veckoafton. Svensk klubbfotboll tog ikväll steget ut i Europa igen. AIK besegrade grekiska AEK Aten och nu väntar matcher mot europeiska storklubbar och nu väntar miljontals kronor. Men skrällsegern kom efter stora besvär. När Boža Novaković bygger upp ett anfall i 10:e minuten, bollen ut till Andreas Andersson som tittar upp och ser Thomas Lagerlöf helt omarkerad. Fenomenal benparad av Ilias Atmatsidis. Annars var det grekerna som var piggast, samtidigt som AIK bjöd på en hel del. Här ett missförstånd mellan Mattias Asper och Mike Köhle. Aspers största hot hette Demis Nikolaidis, nummer 11 på ryggen. Här provar han från distans. Och sen fick han läge från nära håll efter att ha rundat Mikael Brundin. Asper växte för varje minut som gick. Och det behövdes en jätteasper ikväll igen. Grekerna var klart bäst. Mikael Brundins misstag bäddar för Nikolaidis som ser Maladenis helt ren. Den här räddningen talas det fortfarande om i Aten ikväll. Grekerna ville framåt även efter paus. Marcos ångar på Asper igen. 57:e minuten nu och ett snyggt AIK-anfall. Nordin. Tjärnström tillbaks till Novaković som traskar på och skjuter resolut från 20 meter. Atmatsidis bara tittar på. 1-0 till AIK inför drygt 31 000 på Råsunda. AIKs backlinje fortsatte att agera generöst. Thomas Gustafsson dräller och då var farliga Nikolaidis framme igen. K-mark i vägen den gången. När grekerna låg på kontrade AIK Andreas Andersson i 72:a minuten. Centimetrar ifrån 2-0. Grekerna slet förtvivlat för en kvittering. Nikolaidis fick läget och la bollen i stolpen. Sen ville han ha straff i anfallet efter. 82:a minuten när K-mark är på honom här. Men den italienska domaren friade. Och AIK höll undan. 1-0 var det som behövdes. Och nu är lag som Milan och Manchester United välkomna till Råsunda. Vi till ett dom att äga bollen för mycket först halvlek. Andra halvlek vi gick över till en fina tjej med en diamant form. Vi utnyttjade en bättre på igång, en bättre passningsspel. Och sen är det bara 11 svartklädda krigare som tar hem seger. Vilka vill du möta i Champions League? Ah, det spelar väl ingen roll. Det kommer bli en upplevelse, det kommer bli en äventyr.